fordons- och verkstadsindustrin är högteknologisk, internationell och konkurrensutsatt. Arkivator Industry är specialist på skärande bearbetning och utför även montering och testning. Vi kan industrialisering, det vill säga vi kan ta en produkt från ritning eller prototyp till automatiserad massproduktion. Vi producerar i väldigt många olika material, men framförallt i stål, aluminium och gjutgods. Tack vare vår moderna och omfattande maskinpark samt en kompetent personal kan vi erbjuda allt från prototyper till produktion i stora serier av både små och stora komponenter. Arkivator Industris styrka är att ge våra kunder trygghet. Det gör vi genom långsiktiga relationer. Vi kan hantera prototyper med leverans på 24 timmar. Våra kunder är allt från mindre företag till de stora marknadsledande inom fordonsindustrin och övrig industri. Dessa efterfrågar mycket hög kvalitet, leveransprecision och effektivitet. Vi bidrar med produktionsteknisk kompetens, produktion och logistik. Sedan några år tillbaka så finns vi i Shanghai och det är ett strategiskt läge för att komma närmare de asiatiska leverantörerna och även komma närmare den växande kinesiska marknaden. För att fortsätta vara marknadsledande skapar vi trygghet för våra kunder genom specialistkunnande och engagerade medarbetare som tar ansvar för hela värdekedjan fram till färdig produkt. Ja, i framtiden så tror jag att vi har verksamheter i Östeuropa och jag hoppas att vi har något form av gjuteri.